vi uppe i Kumming, så heter det. Ligger 1800 meter över havet och där ska det bli en stor teexpo. Jag hoppas få se lite av Yunnan här. Det är en väldigt vacker stad faktiskt. Den eviga vårens stad. För en tredje gången häller man det varma vattnet i kannan. Dali, Yunnan-provinsen. Sjö där borta och så berg, höga berg runt omkring och spelar på alla sidor. Väldigt fint. Här skördar man riset för hand. På väg till stenskogen passar vi på att stanna till vid en vägkrok och äta lunch. Jag har lagt ut korn för tork. Vi är någon liten kinesisk by nu. Det är mycket manuellt arbete och här bygger man någon sorts damm. Yunnan är ett högland nere vid Burmas gräns och nu har vi kommit till de högsta punkterna. Nu är vi på Jadedrakberget som det heter. På 4700 meters höjd nästan. Luften är tunn kan jag säga. Det är moln som sveper in över oss och när det väl lättar och man kan se ut över glaciären så är det en helt fantastisk vy. Till slut kommer vi till Jilang, en av Kinas mest välbevarade städer. Det är bara tillyxat grovt myxa och det är liksom, det duger, det är jättebra. Och de här husen, de har klarat sig genom jordbävningar, men den nya bebyggelsen här borta bara rasar ihop. Så nu får de lov att behålla den här.